lite tårta. Låter ni va? Den är så mycket. Nämen. Oj då. När man är orolig för att göra tårta, det tillnar lite. Oj då. Tappade jag det liksom. En lila kille. Hur går det? Jag håller den. Jag får hänga den på granen ju. Nej. Jo. Hur är den där? Ja, visst. Hur är den där? Jag hängde den, men bara du hänger den i granen. Det är någonting illa. Det borde sitta. Det vill sitta någon annan tack. Sen förbi vid den. Det vill sitta där på det. Det borde sitta där. Så. Där kan den sitta. Baba. Där kan den sitta. Så lite. Där kan sitta. Ja, titta på den bollen. Ja, vad bra. Jag hittade den där. Och det var allt mycket. Så. Det var allt mycket. När den är rådet hela mycket. Det är bara en tårtgärden. Det är så mycket. Det känner den över. Den är bara känna över. När den Ska jag torka? Kan du säga stickidessike då? Luntan. Sem. Semmelimaka. Man tar det över så. Kan man över så blir jag på dörren. Så, där. Sitter och gör den där. Ja, och så tuttar man. Och så. Tuttar man så. Sen har vi bytt nöje. Så tar man så. Och så. Gömmer här. Torta lite. För den trillar vi. Titta på de trillorna. Titta på de trillorna. Titta på de trillorna.